Hej och välkomna till ännu en ny episod av Servolution. Som ni hör på namnet så är det ingen revolution utan det är Servolution, vi ska tjäna och betjäna andra. Genom vardagen, Jesus i vardagen, är ju det som är så fantastiskt med oss. Så idag ska vi få lyssna till en livsberättelse, en härlig livshistoria, som slutar med att Jesus kommer in och förändrar livet. Jag har glädje att välkomna dig Torgny in ja. i programmet. Tack! Tack. Det är så underbart att uh, få prata med dig och att uh, du är så välkommen hit. Ja, tack så mycket, Sara. Det, är... ja, det ska bli spännande att höra din uh, livshistoria. Jajamän, vi ska väl hitta på vad, vad det kan bli. Ja, som ni ser, det är ju en uh, dubbelsjua, tuffing ja. här, som sitter <laughs> med mig. Du ser så fantastisk ut. så ja, tack. Man, man kan inte tro att du är ju så ung. 77 år menar du? Nej, nej, det är många som inte förstår det, men Gud kan man ju göra om en till lite piggare kanske. <laughs> du är jättepigg och jättehärlig kille. Ja, ja, ja. Och, uh, det, det, det är säkert några som inte känner dig. Ja. Och berätta kort, vem, vem, ja, vem är Torgny? Jag heter Torgny och uh, min far var ju pastor. Och, så jag levde ju där som en son till en pastor hela tiden. Va? Mm. Och det var ju på 40-talet om det var då. Och det var ju Ja, det var, jag, vet inte, jag var nog lite stökig, så, sätt, så jag kunde väl inte vara still. Så, så Tanterna i församlingen kunde ta en i öra och göra så <laughs> och sådär Mellanåt. Så var det väl. Men gick jag i söndagsskola i alla fall ända tills jag var 12 år. Mm. Då vände jag ryggen till kyrkan, och så fick man ingen att prata om Jesus. Var det så illa? Så illa var det. Mm. det jag, jag, jag blev så illa behandlad, både i skola och Eh, hemma med pappa, att jag skulle sitta still i kyrkan och allt det här. Och, men det, jag klarade inte av något sånt, utan jag vände ryggen till. Så första gången jag kom hem full... Ja, jag kom på gatan och vinglade och sprang på mamma. Och Då var jag 13 år. Och Då var det ju spriten. Mm. Och sen vad heter det, ja, jobbade de med det där. Men det gick väl bra ett tag. Jag började jobba och jag arbetade. Och jag gifte mig och jag blev pappa. Och jag, och under denna tiden så höll jag ju på med motorcyklar och bilar. Och, det var resebilar och motorcyklar och tävlingar och allting. Och, så jag var ju inte hemma mycket med min familj. Så att de såg mig inte ofta utan helger och sånt var jag borta. Så jag blev ju skild. Oh, okay. Och då efter skilsmässan så, det, så, så tog drogerna över om jag säger. Det var ju mest då sprit och hash och sånt där som man höll på. Sen provade jag på allt annat. Men jag gillade spriten och allt, jag kunde aldrig stoppa upp. Och det, det var bara fullt. Och jag hade ju gått ställt, om jag säger så. Att jag reste och for omkring. Och det var ju liksom... Väldigt in i mörkret var jag. Utan det var bara spriten och lite hasch och sånt som att komma igång. Jag fick aldrig lugn och ro i kroppen. Du vill ha, fi, att någonting ska fylla det här tomheten. Ja, tomheten. Och du trodde att det är alkoholen som ska fylla den. Ja. och vad heter det? Jag vet till och med att man droga en snok och man blev ju helt galen. Benen försvann på en och allt. Och allt där. Man blev helt snurrig. alltså och Det var väldiga saker som hände när man rökte här och så. Men i alla fall så, så gick ju den tiden. och Desto mer man var ute och reste... Och det här med så var det ju sprit. Mm. Det hör ju inte ihop, men jag kunde aldrig stoppa upp, utan jag hade begär för att kunna hålla på i flera dygn. Så, och, så, så jag, jag började ju jobba sen i alla fall, men det gick ju både jobba och sköta det. Jag jobba för Skanska, så på pålkran pol, och grejer. Och det gick ju bra. Vi får omkring, runt omkring. Och det gör ju att man dricker mycket när man sitter på på kvällarna och inte bo hemma, utan man är, man är på ett hotell. Och man sitter i baren halva natten och så ska man jobba. Och, och det går ju bra så länge man är ung. Mm. Och, men så gick det ju utför. Men eh, på firman gillar de mig, så de väntar väldigt länge innan jag fick gå. men till slut så gick jag. Men jag kämpade ju väldigt mycket, för jag visste att jag var beroende av alkoholen och allt det här skräpet som vi hade. Så att, eh, jag, jag bodde ju i Göteborg då. Och vad hette det? Jag tänkte att jag måste göra någonting åt det här, så jag köpte ett hus uppe i Och eh, Ett radhus var det. Och så tänkte jag att jag komma från Göteborg. och så. Men det hjälpte ju inte, så att, eh, jag sålde det huset och så byggde jag ett nytt ute på Tjörn för att komma ännu längre ifrån allt skräp. Men det hjälpte ju inte. Det heller. Utan det gick så långt så att jag blev, fick kicken ifrån jobbet. Och Då var jag 52 år. Och Sen då så vad heter det, gick det två år som jag, jag visste inte varken om det var dag eller natt. Alltså det, allting var mörker. Det var, jag visste inte om jag vaknade efter en riktig tjing för det var ju full rulle hela tiden. Antingen såg man eller också drack man, eller så rökte man hasch. Och Så var det för mig då i två års tid. Men så var det så att min son... Han, jag hade, han hade en då, och Hon sa till mig att Torgny, du måste skärpa dig, för din son behöver dig framöver. Och Då tog jag tag i det och sökte upp SOS som jag hade gjort förut. Då, men de ville skicka iväg mig på några skräp som inte jag tänkte. Men så sa jag till på SOS, ska ni ha in mig och jag får komma in, så vill jag ha ett kristet. Och även om jag inte gillade det där kristna, men i alla fall så hade jag börjat gå på mm. och så att Jag hade inte gått, ner och bad inte om någon hjälp. så Men sen en dag i Uddevalla, lp där, gick jag faktiskt ner på knä. Och det var ganska häftigt. För jag hade ju varit där flera gånger och, sett och hört alla de här. vittnesbörden om vad Jesus gör. Va? Ja, just det. Och det är inte små saker det, utan det är fantastiska. Och till sist så tänkte jag, det där Jesus, det måste jag kunna tänka mig. Så jag gick ner i bön. Och det var ett rum där inne. Så att, ja, Då så bad jag till kära Jesus, visa ett under som kan ske, för annars kan jag inte tro på det här. Mm. Och i alla fall, det var väldigt starkt, så jag tjatade om det där. När jag får ett under så ska jag lämna mig till dig. Någonting sånt sa jag. Ja. Det var ju nervöst och man var ju lite sådär. Va? Men i alla fall, jag märkte ingenting då. Men i alla fall så kom jag hem till körn på kvällen. Och jag var nykter faktiskt, för annars vill inte jag gå till de här. Ja, nykter var man väl aldrig, men någorlunda i alla fall. <laughs> Och I alla fall så kom jag hem. och Då hade jag hyrt en... Jag hade blivit av med huset, så jag hade fått hyrt en en sommarstuga. Och då gick man in i hallen och så fick man gå igenom köket för att kunna tända lampan. Och När jag kom ungefär mitt i köket, där det var svart, så tänds hela köket av ett stort ljus. Alltså det går inte med att skriva detta ljuset. Och jag, jag fattade direkt att det var ett under som skedde. Så jag, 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 jag blev helt förvånad. Och så ringde telefonen. Så slocknade. Och Jag blev så fruktansvärt glad, så jag sprang in i grannhuset och talade om att Jesus lever. <laughs> <laughs> Vad då? säger han. Ja, han var lite troende, men, men det har jag sagt till dig jag, flera gånger. Ja, att kära nån, då berättar jag det här. Hur härligt jag hade sett detta. Mm. Och det var ju... Alltså, det, jag vet inte hur många som får se det här ljuset, men om folk fick se det här ljuset, som att leva i ljuset blir det ju, så vad heter det... Ja, det jag, jag blev så glad bara jag prata om det. Det här ljuset ju. fick jag ju se en gång till sen. Mm. Nu hoppar jag fram i tiden. Men i alla fall så hamnade jag på en LP-verksamhet, och kom in i Jönköping, och hade med mig socialen dit. Och jag, var ju, jag vägde 57 kilo. Jag var helt förstörd. Och I alla fall så säger hon från socialtjänsten där att, Torgny, för, för han sa, Simron, att kan vi få ta hit honom då? Nej, inte på ett par månader. Ja, då var jag i Jönköping och, vad heter det, så vad heter det? begärde det? mig att komma till Göteborg. Och det var ingen som ville att jag skulle dit, för jag hade ju levt där. Men i alla fall, jag bad till Gud. Jag hade ju lärt mig det där, ber man så kan man få Absolut. det man behöver. Amen. Och I alla fall Gud visste att jag skulle klara mig och komma till Göteborg och vittna på alla restauranger och alla kamrater, för att tala om att Jesus lever. Och det så du. Ja, så det, jag kom ja. dit inom en vecka. Och Mina vänner som kände mig, de tänkte att det här går ju inte, att han ska gå där nere och, och vara bland sina kamrater. Nej, men Gud visste att jag ska släppa dit den så han får vittna om mig. Det var där det började med Halleluja. Aha. Jag, var, jag hellre, kunde säga hej, jag sa halleluja istället. Va? För då fick man ju visa vad Jesus var med en. Va? Mm. Så det gick hur bra som helst. Jag var in på många restauranger och satt i baren och vittnade om Jesus. Och det var ju så Gud ville ha För det fick Lennart lära mig, som var föreståndare på Drottninggatan sa jag att man ska leva också bland vad heter det, de kristna, för, eller bland missbrukarna, för att vittna om att Jesus lever och få dem till att förstå det. Och De som har sett mig förut, de såg ju att det har hänt något. Det, det lyser om det här på något vis. Mm. Jag var ju lite sprallig tidigare, va? men det fanns en annan sprallighet. Det var den kärleken jag hade fått här inne av Jesus. Amen. Han hade gett mig en sån kraft Amen. och en sån kärlek yes. Så jag bara ropar ut hans namn. <laughs> ja, och det var på det viset. Så gick det fyra månader där. Så ringde de från Skanska, som jag varit på förut och hört att det var, att det var ljus som fanns där. Oh, så de ringde och ville att jag skulle komma upp på kontoret. Och där så satt Lasse och snackade om mig. Skulle du kunna komma tillbaks? Ja, sa jag, du får gå ner och skriva ut mig. Och i alla fall på den vägen blev det. Jag skrev ut mig. Och Lennart, han blev ju glad att jag hade fått jobb. Men du vet, sa Lennart, att du vill aldrig utkastar härifrån. Hur det än är, så är du en LP-vän. Mm. Och du kan vara kvar här hur länge du vill. Men vill du att du ska ut på arbetet och vittna om Jesus, så är det den vägen du ska gå. Och den vägen gick jag. Så jag jobbade då till jag blev fylld i 65. Då fick jag vara med bland alla byggen, och, och vad heter det? vittna om vad Jesus gjorde. Kom in i en bycka så sa jag alltid 'Halleluja'. Då var det många som sa, vad är för dåre som kommer nu? För jag reste ju runt hela Sverige nästan. Ja. Så man blev ju känd som där, halleluja, halleluja då. Ja, och då fick man ju vittna. Amen. Och de som inte hade känt, de kände ju igen mig. De har ju snackt, de ville ju inte ha med mig att göra då, sen jag blev kristen. Men när de träffar mig, då sa säger att du är ju som du var förut. på det viset. Om du var nykter då, det vet vi inte, men du, du, är, du är lika glad och fin <här> som du var förut. Men du är ännu finare nu, för du lyser som en stråle. Ja. Och så var det ju. Du är inte mötter och, och, och sur Nej. gubbe, utan det är halleluja-gubbe. Ja, jajamän, och ja. det, det är en sån glädje. Jag hade glädje i, det, i början på det där mörka livet. Det var en glädje också, men det går ju inte att jämföra med den glädjen som Gud kan ge. Den glädjen kan man inte jämföra med någon. Den andra kan man ju säga att det var kul. Men det här kan man ju bara säga, att det finns inget stopp på den glädjen. Det var det som vi sa i början, du, du försökte fylla det med alkoholen och trodde att det ska fylla den här tomheten. Ja. Men nu när... Alkohol kan inte göra det. Nej, det nej, var bara nej. kul för stunden. Det... Tills man får baksmälla och... Ja, det hann man nog aldrig få. Utan det... Aha, du drack ju så, <laughs> ja. så mycket. Så... så det blev ju aldrig det. Men däremot vad heter det, så var man ju väldigt dålig. Man kunde ju inte äta, man drack ju nästan bara. Va? Men det, det, det vill jag säga, det, det, när Jesus fyllde det här tomrummet. Ja då blir det fullt och man mår så bra, som ja. du säger. Och Det är ju det jag vill med, dela med mig med mina vänner som jag ser lever i synden. Mm. Jag är ju ofta ute och tittar och lämnar den här lilla boken, som jag har i, i guld, rent guld. Va? Och Sen finns det andra böcker och sådana här små blad som man kan läsa i. Om säger. Och det är det jag vill, för jag vill ge. Det är ju gratis alltihop. Mm. Men det är bra så att på något vis hade min son gått in tidigare och lagt in mig på en lägenhet här. Så Jag ringde upp på lägenheten och sökte här. Då hamnade jag fem minuter från den här kyrkan. att Jag fick en lägenhet där. Och då tänkte jag, då, då är det så att jag ska tillhöra den här församlingen här. och inte flytta till Stockholm. Så nu är jag kvar här. Och nu har jag... Det har gått två år sedan dess. Och... Jag var väldigt... Det är de tiderna. Så att jag är så nöjd för att jag har hamnat här. Och vi får se vad som blir, vad jag kan göra för nytta här för någonting. Ja, det är inte bara vad du ska göra för nytta, utan du är bara välsignelse, över att bara komma in i lokalen. Så kommer välsignelse in i lokalen, för Jesus strålar genom dig. Och jag kan tänka mig när du går ut och betjänar de här människorna med Guds kärlek, de får se ljuset komma in i deras liv. Ja, det, det, det är ju ljuset som jag fick se. Jag fick, har ju haft chansen att få se ljuset en gång till. Det var någon när filmen ville ha tillbaka mig. Då satte de mig i en gammal polmaskin. från 1964 vet du. Den skulle vi mäta upp i uh, olika slag för vi skulle bygga uh, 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 bron över till Danmark. Då skulle vi räkna ut tryck och såna här grejer. Ja. Så Jag skulle sitta i den här gamla maskinen och köra den. en linmaskin. som hur som hur helst. Och Jag har aldrig sett en sån. Så Jag tänkte, hur ska det här gå? Och så skulle jag ha två killar från Chalmers på utsidan. Och Jag tänkte, så ska de ha tre ton över huvudet och jag ska fixa detta. Jag sätter mig i maskinen, knäpper mina händer och så ber jag till Gud. Så säger precis som det är. Jag kan ingenting här. Hjälp mig nu! Hela hytten lyste upp av ett stort sken. Kan ni tänka Ett stort sken, alltså. Och Jag tänker på de två som, som står utanför. Ser ni inte skenet? De såg inget. Jag, vet, jag har inte fått någon förklaring. Så där direkt på det. Kan ni säga, jag fick se skenet lyser upp. Gud ta hand om mig. Och Jag kör där i tre månader, sitter jag i det här gamla skäpet. Och det är inte jag som kör. Gud är med mig hela tiden. Amen, amen. Ja. Och sen då efter det så gick tiden och jag fick fast anställning igen. För de såg att jag hade kommit tillbaka till den och du jag kunde var. Köra den här maskinen. Och jag kunde köra den här maskinen. Och Jesus var med. Ja. Ja, och jag menar, men det, var... det var ju inga roliga grejer att köra, utan det var tuffa grejer. Om jag säger att en man hade varit med om det på fyra år. Jag har två ord med det, så satt man sig i en gammal skräpgrej och det gick som på räls och vi fick rätta resultaten genom att Gud var med där. Sen var det ju så att vi jobbade på tunneln i Göteborg också, så hade vi ganska en tidning. Och du vet att jag är ju mycket för B för det är A och o för mig. Och jag har ju bett för bygget och att det inte ska hända någon olycka. I den här tidningen så står det så här, nu har det gått och vi har en skyddsäng som heter Torgny. Så det har nog, därför det inte har hänt några olyckor. Amen. Så, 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 där ser man, och i bön. Jag menar, det är så viktigt, för jag menar. Eh, jag satt och bad till Gud när pappa, min bror ringde och sa så här, att nu får jag komma för pappa håller på det nu. Och jag tänkte, jag var i Uddevalla då och jobbade. Jag satte med bilen och åkte upp till Västerås. Och jag satt och bad till Gud i 40 mil. Och när jag kommer upp då sitter han med doktorn är helt frisk. Snacka om bön alltså! Amen. Ja, och jag menar, därför är för mig A och O att be. Jag går upp på morgonen och går ner på knä i sängen. Först säger jag tackar Jesus för att jag får vakna och vara med om en ny dag. Va? Men sen går jag på knä och ber. Och sen går jag och sätter på en kopp kaffe och sen får det puttra. så fortsätter jag att be. För det är så. Det är så mycket man ska be om. Sen om han får det eller inte, det vet vi inte. Men han avgör vilket jag behöver. Amen. Och jag brukar ta tacka Jesus varje dag för vad han ger mig. För han ger mig så mycket så jag skäms. Alltså det, det, det är så, så, ja, ändå så vet han vad jag behöver. Och vi har det så gott ihop. Och sen när jag lägger mig på kvällen, så lägger jag mig ner och ber till Gud ett tag. Sen lägger jag mig i sängen och sträcker upp mina händer. Och jag känner riktigt hur han tar tag i dem. Han tar tag i dem och håller dem uppe. Och sen då, är man ju barnsligt i tron, så brukar jag kika lite om han verkligen är där. Men en vacker dag, då är han där. Så att det, det är så härligt med honom, Hon har det här. bara är det. Alltså Jag är ju den människan på utsidan, men inuti här lever det full kärlek. Alltså jag kan ge väldigt mycket kärlek till Jesus, men tänk vad han ger mig. Det är hur mycket som helst. Det går inte att skriva så länge du säger Jesus, kom. Det här är också en grej som jag har ju så mycket som Jesus är med Men när jag säger, djävulen är ju på mig flera gånger om dagen. Och jag bara säger, kära Jesus, nu är han där igen. Så försvinner det där. Suget kan komma hur mycket som helst. Olika fula tankar kan komma. Men jag säger till Jesus, att det, det, förlåt mig, för ibland kan det vara någon som kör eller jag kör lite busigt ute på stan, och tycker att det är lite synd vad jag beter mig. Hur folk svär över mig då. Och så, då säger jag, kära Jesus, förlåt vad jag gjorde. Men jag menar, det är sådana här små saker. Jag menar... Du är för god, <laughs> Det de, de, de är ju bara att Underbart. tacka Jesus, att ja. han, han är så god. Så jag vill ju leva så osynligt som möjligt. Men jag kan bli arg också när någon gör något fel. Och det de, de är ju också en synd. Att tycka något illa om en annan människa. Men det, det, man, ska ju, man kan ju säga förlåt på en gång. För det där är svårt att ta bort. Man kan ju inte leva som en gud på jorden. Nej, nej. Det vet vi ju. Därför syndar vi allihop. Men det är stor skillnad på synd. Synd är synd. Och det är ingen att snacka om. Men det är är Men så att I Bibeln som jag läser... Det vet jag inte mycket, men han lär mig. Mm. För Den växer ju varje dag. Man hinner ju inte med Bibeln. För den blir större och större. och och jag blir mindre och mindre ja. Men i alla fall. Det är så underbart med den tron. Och jag lever ju för att gå ut bland folk, och de ska förstå att Jesus är framtid. Att vad heter det? komma ifrån det mörker, så är det enda som gäller, ifrån droger och sprid. Det är att gå in i LP-verksamhet, eller som Liborgen som vi har öppnat i Uddevalla. Det är också en liknande verksamhet som finns i Uddevalla. Och den, kan, den håller på och växer. Mm. Och där är jag med också. Och det, det, jag lever här nu på jorden, inte för något annat, mer än att vittna om att Jesus lever, och att de alla ska kunna få Jesus. Det är helt gratis, så de kan komma. Och det behövs inget mer än bara säga ja till Jesus, Amen. så är allting klart. Jesus. Han har gjort färdigt hela allt detta. Amen. Amen. Torgny, tiden är ute. Oh. och eh, Det har varit underbart att få lyssna till eh, din historia. Tackar. Det är en historia som präglas av Jesus, oh, och, och ljuset och kärleken. Mm. Så vad du än gör, eh, tro på det där som eh, Torgny har berättat, att eh, Jesus kan förändra ditt liv. Han kan verkligen föra dig från mörkret till ljuset. Han vill vara livbojen i ditt liv, han vill frälsa dig. Tack så jättemycket Torgny att du vill vara med. Tack så mycket. Och Tack själv att du har tittat på Servolution. Gud välsigna dig, på återseende, hejdå!